Jag heter som sagt Katri och jobbar på en allmän infektionsavdelning på infektionskliniken i Göteborg. Jag har jobbat som sjuksköterska i 4 år och har jobbat hela tiden här på samma avdelningen på infektion. Under pandemin här nu så har jag jobbat kliniskt i stort sett hela tiden. Och så blev det ju för många att hade man andra uppdrag så det mesta pausades ju. Så jag skulle säga att jag har jobbat kliniskt på avdelning under hela tiden. Vi låg ju lite bakom Stockholm några veckor efter. Tidigt här under våren när det kom ganska mycket patienter till oss så fick man ju väldigt snabbt hitta på rutiner för det här. Och i början kunde det kännas överväldigande med alla nya rutiner och det är en helt ny patientgrupp som man inte har träffat på innan och som ingen riktigt vet hur man ska hantera, hur man ska behandla. Och liksom till det att man inte riktigt vet hur vi ska arbeta rent praktiskt. Även om vi på infektionsklinik är vana vid att tänka smitta och barriär och liksom att skydda oss så blir det helt plötsligt ganska stort när det kommer så många patienter och man ska skydda sig till så stor utsträckning. Så det blev liksom ganska snabbt det enda man höll på med och det enda man tänkte på också. Både på arbetet och hemma. Min upplevelse är att alla kände sig trygga under hela perioden. Även om det fanns osäkerhet i detaljer så kändes det tryggt hur vi hanterade de här patienterna. Men det är en väldigt intensiv period med mycket nya kollegor. Det krävs ju mer personal, mer händer att ta hand om de här patienterna. Och det ställer stora krav på teamarbetet. Att man är van vid att jobba med vissa människor. Man vet, och det är lätt att kommunicera med varandra. Så skulle jag säga att en utmaning var att ta emot alla nya kollegor. Men jag tror att vi, i alla fall hos oss, såg det som en stor styrka. Och vi tyckte det var kul när det kom nya folk. Och det var särskilt i början. Alla ville jobba. Och en entusiasm över att jobba tillsammans med det här. Det kändes stort på något sätt. En del av det är ju det rent praktiska hur vi arbetade på avdelningen. Och hur våra rutiner utvecklade sig. Och där hade vi ju bland annat rutinmöten varje dag med den närmsta chefen. Och då fick vi information om läget på sjukhuset och i Sverige, men även uppdateringar av rutiner. Och det skulle jag säga bidrog till en känsla av trygghet på avdelningen. Och då blev det också som ett forum att diskutera hur vi gör med patienterna. Så det tror jag har hjälpt oss på vår avdelning väldigt mycket. Sen så, som du säger, så de här patienterna, även om det såklart är individuella, det är ju individer med olika förlopp så där, så var det ju tidigt att man kunde se vissa mönster. Och organisationen hos oss blev ju efter en tid att patienter med syrgas, där det fanns en misstanke om att de skulle kunna behöva en högre vårdnivå, fick komma till infektionskliniken. Där alla patienter sedan kunde intuberas. Så det finns en närhet till intubation om det skulle behövas. Och vi har ju sen innan arbetar vi ju nära vår infektions-IVA. Vi är vana vid att föra över patienter dit när de liksom har ett behov av ökad vårdnivå. Men det här, vi har ju aldrig skickat över så många patienter till IVA som under den här perioden. Det är ju verkligen sant. Men man lärde sig snabbt att AHF
är otroligt viktig parameter. Och vi följde, ja, följde AF och POX mycket mer frekvent än andra parametrar. Och det lärde vi oss snabbt som en indikation. Så det, allt eftersom så lärde man ju sig se lite på patienten. Man fick ju snabbt, tycker jag, en klinisk uppfattning om vilka patienter som skulle bli försämrade. Så det är väl på något sätt fördelen av att bara träffa en viss typ av patienter samlat sådär. Ja, men absolut, det här andningsbesvären har varit väldigt tydligt, och liksom andningsmönster och så har man kunnat se, och den här höga AFN har absolut gått igen. Den snabba försämringen, precis som du säger, att vi har träffat vissa patienter som har verkat välmående och sen på en halvtimme blivit så pass försämrade att man har velat skicka ner till IVA. Så det har gått väldigt fort. Och det har ju också bidragit till kanske en oro att, att man vill ju vara nära patienten och kunna bevaka dem så mycket man kan, vilket har varit en svårighet. Men sen även att man tycker man har sett en viss konfessoriska inslag hos patienterna. Sen en annan del i det här är ju hur vi hanterar patienterna och de skyddskläderna vi använder, vilket bidrar till en viss distans till patienterna. Och det har ju varit en jätteutmaning i att kunna bemöta patienter värdigt. Vi har ju haft mycket äldre patienter med konfusion eller demenssjukdom eller både och. Och även haft ganska många palliativa patienter. Och här har det ju varit en jätteutmaning för oss alla att bemöta värdigt och liksom förklara. Man har fått jobba mycket med sina ögon när man liksom inte kan. Man lärt sig snabbt hur mycket ett ansiktsuttryck säger liksom. Och man har fått en övertydlig verbal kommunikation, om man säger. Så det har varit en jätteutmaning. Och även då i förlängningen relationen till anhöriga. Då vi i personalen ofta är den enda länken till de anhöriga. Även om vi har kunnat hjälpa till med telefonsamtal och så fanns det ju självklart en otrolig oro hos anhöriga som kanske inte vet så mycket om den här sjukdomen. Det är det enda man läser om i media. Och så har man en anhörig som ligger och man vet inte hur dålig den är. Så vi har ju pratat otroligt mycket med anhöriga. Och det har känts som en jätteviktig uppgift för oss att förmedla hur patienterna mår. Men det kan också vara svårt att förklara. Och då, även när det har gått så fort då i förloppen, att man vill kunna ge en rättvis bild. Även när det går upp och ner, om man säger. Så det är både liksom patientgruppen i sig eller sjukdomen i sig som har vissa utmärkande drag, men också liksom hur vi arbetar med dem. Under våren så kände jag att vi hade ett starkt stöd från chefer och ledning. Och det fanns en stor förståelse vad vi gick igenom på avdelningen. Vi fick mycket lånat personal från andra avdelningar, vilket verkligen behövdes när vi hade det här ökade patientflödet. Det finns även, vi har ju blivit erbjudna psykologhjälp och kuratorskontakt och sådär. Som jag vet att många har fått god hjälp av. Sen under hösten tycker jag man märker att många är väldigt trötta. Och jag tror att den här tröttheten kan komma nu när det har lugnat ner sig och man liksom har fått bearbeta olika saker man har gått igenom. Och många har ju också jobbat mycket mer än vad de brukar under våren. Så det är klart att det påverkar oss och det kommer kanske påverka oss ett tag framåt.
nu finns det ju, det finns ju en känsla av ovisshet nu såklart, som det har varit hela året egentligen, hur hösten ska bli. Och jag tror att ingen i samhället eller någon som jobbar inom vården önskar ju att vi ser en höst som det såg ut i våras. Men jag hoppas och tror att om det skulle behövas så orkar vi ju såklart. Men det som behövs om vi skulle se ett ökat patientinflöde är ju personal. Absolut. Och att, så att man slipper jobba övertid och extra pass och sådär. För det är slitsamt att jobba med de här patienterna och att särskilt att jobba bara med de här patienterna. Sen hos oss här nu så i våras så blev det så att infektionskliniken tog hand om alla covid-19-patienter. Och nu i höst så finns det en beredskapsplan som ser ut som så att vi kommer dela på den här patientbördan, eller vad man ska säga. Så planen är inte att vi på infektion bara ska ha covid-patienter, vi kommer även ha våra egna infektionspatienter. Och det tror jag kommer hjälpa väldigt mycket. Vi är väldigt glada i att ta hand om våra vanliga patienter också. Såklart, så det tror jag kommer bli en stor hjälp.